Det här är en liten vaggvisa. Det handlar om en spindel. Spindel heter på Härjedals mål Kongro. Och är det en stor spindel som är honspindel, heter det Poso Kongro. Mm. Den sån som sitter uppe i taket då håller på att inmundiga en fluga. Nej, jag förklarar inte mer av det. Jag försöker åskådliggöra det så gott det går. Jag får ni tänka att det ligger någon liten unge här och ska sova då. Kan jag sjunga för det? Mm. Liksning! Poso Kongro har sått i tatsartagg på flögen. Poso Kongro har sått i tatsartagg på flögen. Flöga spalla så grin. Lite käft och mygg i ben så Kongro har klöft mögen. Oj.